Kolla. Snart kommer hon bränna sig. Och hjälp. Vet du hur gammalt det är? Hur gammal är den? Jag vet inte, kanske en vecka. Jag vet inte. Känner du luktar rakt i stugan? Ja. Nej, det är det inte. Det tog mitt där från i onsdags. Ja. Ja. Förstår. Jag bara börja en brand. Bara, hur börjar branden? Ja, vi skulle börja eller tugga med. Oj. Jag tror det är 2 tuggummi som är blandade. Det brinner hål. Nej. Det gör inget. Kommer ändå från tjejkampen så spelar det. Alltså jag har inte varit med i tjejkampen. Har du 0? 0. 0. Har du redan blivit... Jag vet inte, typ. Du, jag tyckte du hade något säkert där. Jag tyckte jag såg det någonstans. Jo, köket. Just det, vet jag. Där är det också... Du gör sådär. Och där. Tur är det inte. Mm. Okej, här. Här är några. Här. Där. Vad jag såg. Du då? Jag vet inte. Det är så här svart. Kolla nu. Vänta. Stopp.